Hi again. Den här gruppen från Örebro fortsätter att ringa och ringa. Som vill samma sak som jag. Förändra systemet. Nu är det Mr. Orre som är ekonomiskt ansvarig. Mr. Kryptonit som är ekonomiskt ansvarig. Och Mr. Tvåan som är socialt ansvarig, som är de tre som ska nämnas i den här filmen. Jag vet inte, men vad jag kan göra för dem, så att säga. Jag kan komma till Örebro, ja, jag kan träffa dem. Men jag vet inte, det känns lite svårt. Jag går på min medicin och jag är inte så mycket mer än så här längre. Tyvärr. Blir ganska fort trött. De ska bjuda på hotell och mat och dryck och allting. Jag är hedrad och det känns svårt att ta emot det bara. Och jag hoppas inte förväntningarna blir för höga. Så känner jag just nu. Jag vet inte vad jag ska prata om heller direkt eftersom jag inte har något PowerPoint-spel. Men de har lokal, säger de, och de är mycket, mycket nöjda med att träffa mig och har skramlat ihop till biljetter. Och det lär väl inte vara någon som kan hindra det, att de kan skicka biljetter till mig. Vad ska man säga? Världen är lite märklig faktiskt. Alla känner apan, apan känner ingen. Fast känner de apan? Det är frågan. Bara igen.